God kväll och välkommen till TV Trollhättan. Efter förra veckans uppehåll som berodde på ett tekniskt fel vi hade i vårt kontrollrum. Men ikväll ska vi bland annat få reda på vad som ska hända i Folkets Park i sommar. Och vi ska också få musik ifrån Sicko Boll och lyssna till ett intressant föredrag av Gillis Härlis. Men nu som först som alltid nyheter från Trollhättans tidning. God kväll, här är Trollhättans tidning med lokala telegramnyheter. 17 anställda på Vattenfall Västsverige kommer att varslas om uppsägning. De arbetar på Vattenfalls serviceavdelning vars byggverksamhet ska avvecklas. Den berörda personalen arbetar med snickerier, betong och anläggningsarbeten i samband med att nya transformatorstationer byggs. Personalstyrkan är stationerad i Trollhättan men arbetar över hela Västsverige. Vi har inte tillräcklig sysselsättning för dem längre, säger Vattenfalls informationschef Karl-Erik Olsson. Arbetslösheten är fortfarande hög och vid april månads utgång hade 1800 trollhättebor att välja bland 41 lediga platser. En ljusning i mörkret kan kommunens beslut att anslå 780 000 kronor mot arbetslösheten bli. Pengarna ska gå till två projekt. Dels ska den gamla verksamheten med servicelag återupptas. Servicelag som ska hjälpa äldre med exempelvis gräsklippning, fönsterputs och om vi får en riktig vinter, snöröjning. Helt ny är däremot satsningen på en insamlingscentral. Arbetslösa ska ta emot och sortera kläder, verktyg och cyklar och mycket annat som sedan ska skickas till ISA-projektet som drivs av Emmaus-stiftelsen med stöd från SIDA. Verksamheterna ska drivas dels på Kronogårdsskolan, dels på Stridsbergs gamla industriområde och omkring 30 personer kommer att få sysselsättning genom satsningen. Och så har de för kanalen specialsydda skyttelfartygen ställt till det igen. Shuttle of Karlstad fick maskinfel och gick rakt in i en lagerbyggnad i höjd med Älvängen häromdagen. Och nu överväger Sjöfartsinspektionen att dra in dispensen från att ha maskinbefäl ombord. Säkerhetsmarginalerna är små för de två systerfartygen Karlstad och Göteborg och allt för många incidenter har inträffat den senaste tiden. Olycksrisken mångdubblas när båtsemestern inleds om en månad och skulle ett skyttelfartyg gå på en tankbåt i älven skulle det kunna innebära en svår och långvarig katastrof för älven som naturmiljö och som vattentäkt för Göteborgsregionen. Vilken blir kommunens officiella ställning i frågan om en framtida sträckning av riksväg 45? Det kan man fråga sig eftersom Socialdemokraterna tycks stå ensamma och dessutom splittrade i sitt ställningstagande för Älvabo. De borgerliga partierna har uttalat sig för en bro över Nyckelberget medan Miljö- och Vänsterpartierna föredrar att 45an får ligga kvar med en utbyggd Edsborgsled. En åsikt som delas av politikerna i Miljö- och hälsoskyddsnämnden. Kommunfullmäktige beslutar 15 juni vilket yttrande som ska gå till Vägverket. Men splittringen ligger inte bara mellan partierna. Planstaben inom kommunen förordar Nyckelberget medan Miljö- och hälsoskyddskontoret fick sina politiker med på nollalternativet med en utbyggd Edsborgsled. Tycker ni tulpanerna i kommunens rabatter ser lite vissna ut i år? Då ser ni rätt. Omkring hälften av de 12 000 lökar som sattes i höstas har drabbats av gråmögelangrepp med kroknande blad och ruttnande knoppar som följd. Parkchef Sven-Olof Wennerberg intygar att lökarna som köptes från Holland var av högsta kvalitetsklass, men det hjälpte alltså inte. Mögelsvampen, som är specialiserad på just tulpan, ger ifrån sig sporer som kan leva kvar i jorden under många år. Vill kommunen satsa på tulpaner inför kommande år krävs alltså att man byter ut jorden. Ett alternativ skulle vara att plantera påskliljor eller narcisser. Och vi fortsätter i växternas värld. Nu måste småhusägarna på Sylte sluta upp med att använda Ryrbäckens dalgång som soptipp. Det kräver amatörbotanisten Britta Gustafsson som sett hur dalgångens ovanliga växter trängs undan av ogräsmattorna runt de olagliga tipparna. Och Britta Gustafsson vet vad hon talar om. Som aktiv medlem i Västergötlands botaniska förening håller hon på med en inventering av den smått unika floran utmed Ryrbäcken. Flera ovanliga arter i dalen är hotade, säger hon. Och nämner strutbräken, krissla och vippärt som några exempel. Nu ska det bli lättare att kliva på bussen. Bengt Ivar Bengtsson och Lars Jonsson från kommunens trafikbolag presenterade igår
3 låggolvsbussar utan trappsteg från Scania. Så snart de sociala myndigheterna rätt ut i vilken linje som bussarna gör störst nytta på, sätts de i trafik. Ytterligare 3 bussar kommer i september och beställningar ligger klara också inför 1993. Rullstolsburna och föräldrar med barnvagn är ett par grupper som säkert hälsar trafikbolagets satsning med glädje. Läste du annonsen om att Strömkorsbron skulle stängas av från 10 maj? Glöm den, åtminstone ett par veckor i alla fall. Kraftbyggarna hade tänkt genomföra en hel del arbeten vid falluckorna och i samband med det torrlägga delar av kanalen och stänga av Strömkorsbron. Nu omöjliggör det höga vattenståndet i Vänern planerna och man har skjutit upp arbetet och därmed avstängningen till 25 maj. Gångtrafikanter och cyklister får leta sig till eller från Strömslundssidan på annat håll under 5 veckor fram till skiftet juni-juli. Och så kan vi berätta att sommaren börjar närma sig, för den som inte visste det. Och när det är sommar är det också utställning på Läckö slott. 14 juni öppnar utställningen som heter Stormaktstid, Erik Dahlberg och bilden av Sverige. Utgångspunkten för utställningen är de teckningar som arkitekten och generaldirektören Erik Dahlberg utförde under senare delen av 1600-talet. Utställningen ska ge en bred bild av det svenska Östersjöväldet när det var som störst och exempelvis de baltiska staterna stod under svensk överhöghet. Och det var allt från nyheterna och vi återkommer nästa vecka. Tack! Och det var kvällens nyheter från Trollhättans tidning och nyhetsredaktör var Stefan Lindqvist. Och nu ska vi få höra lite musik från Sicko Boll. Och de ska även berätta om sina lunnekvällar. Kjell Fredriksson och Ove Halvors Johansson är också med och ska berätta om vad som händer i Folkets park i sommar. Så jag lämnar över till Sicko Boll. Varsågoda. 1, 2, 3, 4. Häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Häng med till Trollhättan, ett ställe där du trivs. Häng med till Trollhättan, där kraften strömmar ut. En promenad till Gamledalen, Tumebo på vår kanal. Häng med till Trollhättan. Varje gång vi åker in till stadens vackra torg, där bussar strömmar in från alla kanter. Håll i! Och underhåll, där i, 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 där i. För visst är Trollhättan det finaste vi har, och alla vi som bor där trivs så bra. Häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Häng med till Trollhättan, ett ställe där vi trivs. Häng med till Trollhättan, där kraften strömmar ut. En promenad till Gamledalen, Tumebo på vår kanal. Häng med till Trollhättan. Vill du köpa bil så ska du inte åka långt, för Saabarna de tillverkar vi själva. Och i Saaben ska vi åka över våran långa bro. Det är den som tar dig över elva. För visst är Trollhättan det finaste vi har, och alla vi som bor där trivs så bra. Häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Häng med till Trollhättan, ett ställe där du trivs. Häng med till Trollhättan, där kraften strömmar ut. En promenad till Gamledalen, Tumebo på vår kanal. Häng med till Trollhättan. En gång till, ja. Häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Häng med till Trollhättan, ett ställe där du trivs. Häng med till Trollhättan, där kraften strömmar ut. En promenad till Gamledalen, Tumebo på vår kanal. Häng med till Trollhättan. En promenad till Gamledalen, Tumebo på vår kanal. Häng med till Trollhättan. Hej!
Ja, häng med till Trollhättan var det. Ja. Vi, som sagt, vi har träffats här ikväll för att vi skulle prata lite grann om vad som händer i området runt Folkets park då i sommar. Och det ska Kjell Fredriksson så småningom prata lite grann om. Och sedan ska vi då tillsammans diskutera lite grann om vad som händer under de här fem sommarkvällarna i Lunnen. Ja, Kjell, vad är det som händer i Folkets park förutom de här heliga Lunnenkvällarna nu i år då? Ja, du, det är ganska mycket som kommer hända. Om det kommer ju inga stora artister i alla fall dit i sommar, det har vi ju inte räknat med. Men däremot alltså, vi har ju tre områden vi kör med. Det är ju för det första Mogendansen som är varje fredag. Vi har alltså barnprogram som vi satsar på sommaren med. Och sedan har vi ju då Lunnekvällarna. Vi har uthyrning utav parkhallen till föreningar och sammanslutningar. Och ofta är det ju alltså föreningar då av utlandsjart som har sina bröllop och dyrligt där borta. Så att det är full verksamhet nästan varje dag i veckan. Men om jag skulle nämna lite grann, du vill ha reda på vad som händer när det gäller barnprogrammen. Då har vi musikfabriken. Det är det första som kommer nu och den kommer redan alltså nu i nästa vecka på den 20 maj klockan 10 på förmiddagen. Varför det är så tidigt på morgonen, det är att det ska passa för dagis och dyrligt. För vi skickar ju ut inbjudningar till dem. Och de ställer ju upp väldigt bra och besöker oss. Och vi försöker då hålla väldigt lågt inträde. Det är 10 kronor för var och en som stiger in. Sedan onsdag den 3 juni, då har vi något som heter Klarinettpojken. Och det är en kanske för äldre, lite äldre, 5 år uppåt. Och det är klockan 15, det är ju de som är på fritid så det kan det passa bra för. Sedan den 22 juli då har vi en stor grej, det är ju något som alla barn känner till, Bamse. Det är från den fria teatern och det innebär att där kommer vi kör alltså klockan 18, det är ju meningen att föräldrarna ska kunna följa med också, för många föräldrar tycker det är roligt att vara med sina barn ute på sånt här. Där har vi alltså lite högre inträde, 30 kronor alltså, för det är en väldigt dyr uppsättning. Ja, som alla andra år vet du, som vi så har du hört talas om Klave Manne. Och den kommer även i år, den 10 augusti klockan 14. Och sen har vi Algot och Vilgot. Jag har för mig, jag har sett detta här i någon tv, den körde i tv med det där. Och vi har aldrig haft dem här så jag tror det ska bli ganska intressant. Allt detta är ju för barn. Men vi ska ha lite grann att bjuda på annat. Och det blir den 31 maj. Jag har inte fått reklamen än kring det så vi har inte gått ut i varken radio eller något med det här i tidningar. Det är ju något som heter buskis. Och det är verkligen buskis. Och det kallas sommarbuskis. Och det är ju så att de var här förra året i parken, de hyrde. Men nu har vi sagt att nu ska vi ha det själva i år. Alltså, och ge dem betala gaget till dem i så fall. Alltså, det kontraktet har jag fått och allt är klart. Och det innebär att Siv Karlsson, känner jag, kommer du ihåg han här? Siv Karlsson, säger det den åt det? Jag var inte hon som var med i något tv-program, var det med Loffe? Det var med Loffe. Och sen är vi Stefan och Christer med. Och Sven Slättegren är jag inte säker på att han kommer med, men Ljung i Skara kommer med i år. Så det blir ett helt nytt namn och Ljung, vi känner ju honom väldigt väl här i Trollhättan för att han har ju varit här tidigare. Jag tror han var på avslutningen allsångsaftnarna på västra sidan avslutar ju i Folkets park och då var han där. Ja, det
Ja, det händer i parken i stort sett. Det var ju fullt klart att alla barn har ett väl tillgodosett program och danskvällar har det och så vidare. Men du nämnde tidigare att ni tar inte dit några dyra artister. Vad är anledningen till det? Det är kanske många som undrar över det. Ja, alltså vi har ju blivit brända, vet du. Vi hade ju till exempel Lönnå med den stora kören där vi förlorade 50 000 ungefär. Vi har haft andra artister och vi har förlorat varje gång. Det är väldigt svårt att få Trollhätteborna att ställa upp. Och särskilt ungdomen. De finns utanför men de finns inte innanför. Och det är ju ett problem. Vår ekonomi var ju inte sådan att vi hade råd och offra mer. Vi låg ganska mycket back. Men vi har rättat upp vår ekonomi nu så att vi ligger på plussidan. Och det är första året nu som vi redovisar en vinst. Men samtidigt, vi är alla som jobbar där borta. Jag tror det är bra att tv-tittarna får reda på det. Vi jobbar helt ideellt. Vi tar alltså inte något betalt. Det är endast de vi anställer, anställda då som får sin betalning. Men vi som tillhör styrelsen, vi har absolut ingenting i ersättning. Ja, ni gör ett fint jobb det tycker jag. Men när det gäller rena ungdomsarrangemang, om man tänker då tonåringar, typ 13, 14 upp till 20, det finns alltså ingenting som... Ja, jag kan säga det finns lite grann här. Och det är ju en kille för Göteborg som har inspark. Det har han haft i flera år. Och det är just i månad. Och det innebär ju att han kommer tillbaka. Det brukar vara en 800-900 ungdomar som deltar i detta här. Sedan så är glädjande nog så pingstdagen. Så får vi ju det så här som går ut att har studenten, hade tagit studenten. Och det innebär ju att de kommer vara 500 bort i parken. Och äta och dricka och ha det trevligt. Så att ungdomar kommer vi ha det bort. Ja, många kanske undrar varför vi skrattar. Men det berodde på att en av dem ramlade åt sidan. Det. Men det var som vanligt av ursäkt oss. Ja. Några kringarrangemang runt. Jag vet att ni har planer på att ni vill bygga ut att göra hela Lönnåområdet till en enda Folkets park. Hur långt har ni kommit till det? Ja, det ligger ju på kommunen. Det var ju dels bortglömt. Men tydligen så har det kommit upp de papperna hade fram. Jag har varit upp och lämnat ytterligare. Och vad vi säger alltså här, vad vi har gjort så har vi gjort en utredning för hela Lönnåområdet. Och vi har ju verkligen haft experter ifrån Dalarna, Rättviksparken har varit här nere, de som jobbar med stugor och camping. Vi har haft vår arkitekt i Stockholm nere, vi har haft en kille för Liseberg som har varit här uppe och tittat och lagt ett förslag, ett skriftligt förslag som vi har presenterat för kommun. Och sedan är det ju alltså upp till kommun nu att se. Jag tror att Gerard Andvik har fått alltså att snabbutreda det hela nu, hörde jag en utav sa där uppe. Och därför vi hoppas att det blir. Det är inte meningen alltså att vi ska ta över det andra föreningar har. Alltså jag tänker på golfklubben och sånt. Men jag tror att vi kan göra väldigt mycket åt Lönnen. Och få en trevlig campingplats där. Ja, utan tvekan, för att det kanske är ett av de finaste områden i hela kommunen. Ja, då har du berättat lite grann om vad som händer och... Ett annat problem kan jag säga det är att det är inget problem, det är glädjande problem. Att det är fullbokat fram till årsskiftet. Börja på 93, det är ju alltså idrottsföreningar och dyrligt. Och det är ju glädjande att de verkligen vill. Det är ju så här nyttjade oss de har då. Ja, det är ju inte många år sedan som Trollhättan blev årets Folkets park. Vi kanske är på väg tillbaka. Ja, vi får hoppas det när jag går. Ja, det är bra, Kjell. Ja. Vad har vi mer då? Det vet vi väl. Ja, vi har mycket. Vi har Lönnen.
Om du tänker på det. Ja, precis vad jag tänkte på. Ja, det har jag och du jobbat med nu i många år. Plus våran killarna bakom oss. Ja, det är riktigt. Vi firar ju faktiskt femårsjubileum. Man kan säga att det är den sjätte gången som vi har de här lundenkvällarna. Och ett jubileumsår så ska vi naturligtvis försöka att satsa lite extra. Men som många andra med arrangemang så styrs då vår ekonomi. Och som tur är så har vi Folkets Park som är vår grundsponsor. Då, men vi har ju även hjälp av kommunen och lite andra saker så vi får ihop ett bra program. Men vi börjar i alla fall den 16 juni och sedan så håller vi på 5 stycken härliga, varma, goa, soliga tisdagkvällar framåt. I bästa fall kan jag säga det att förra året var det riktigt bottenår när det gäller vädret, men annars så brukar vi ha tur. Och om jag ska berätta strax om vad vi ska göra är i sommar, men framförallt så har vi det gängen som alltid med oss och som många kommer för att titta på enbart där på Blommen, och det är våra kära Sick och Boll, och de ska bjuda på lite musik nu. Ja, det säger Ove, ja. Vi ska ta en låt som en trollsig kille har skrivit. Vad heter han? Peter Lemark, va? Det gör vi. Öppna fan, ta i handen fylld och saknar det lätta så. Detta är ett av de sätt jag håller dig. Detta är ett av de sätt jag tror dig på. Halspulsen hamnar, hjärtat slår. Små, små vågor, då de håller kvar. De kommer ihåg, det är jag sett, jag tror dig på. När du ju somnar och ligger sårbar, ville jag min panna mellan dina lår. Detta är ett av de sätt jag tror dig på. Tommy! Halspulsen hamrar, hjärtat slår. Små, små vågor då och då, för att hålla kvar dem och komma ihåg. Räck ner jag sätten, jag åtrår dig på. När vi blir gamla och ganska glömda, ger jag dig de ögonblick jag sparat på. Detta är ett av de sätt jag åtrår dig på. Bara ett av de sätt jag åtrår dig på. Bara ett av de sätt jag åtrår dig på. Bara ett av de sätt jag åtrår dig på. Ja du Ove, vi börjar ju prata tidigt i vintras kan man säga, när det var vinter. Och du funderade på nya satsningar där uppe. Jag har något speciellt varje gång. Har du kommit fram till något där? Jag har inte träffat dig på länge så att det... Ja, det har väl gjort att man kan säga då att det som kommer att ske... Förutom då att det är med Sick och Boll, och vi kanske ska säga att det är 3/5 av dem här idag i sommar, så kommer också Magnus Sjösten och Stefan Kopp att deltaga då på scenen som vanligt. Men det gamla finns ju kvar, och det är det här med lådan som är så populär, som vi brukar ha då som ett sista inslag. Och vi kommer att ha våra musiktävlingar med våra musikkryss och våra frågor, och vi har våra, alla våra presentutdelningar och så vidare som finns. De bitarna kommer ju att finnas kvar. Men sen var ju ambitionen då också att vi skulle försöka komma lite grann tillbaka där vi var från början, att det nästan enbart gick ut på skratt hela tiden. Det har ju blivit lite seriösare så småningom, men
Vi ville gärna ha någon känd artist. Kanske inte varje gång, för det tillåter inte ekonomin. Men åtminstone första eller sista gången, eller de två sista gångerna. Och då har vi också lyckats få ihop lite pengar till. Och nu ska man väl säga då att frågan ligger ute hos en del artister. Och det är inte bestämt vilka det blir det. Men man kan säga att det rör sig om de här typ Arne Kvick, som vi tycker skulle passa in perfekt i ett sånt här program. Där allt går ut på mycket skämt och så vidare. Och det ligger hos en del andra kända som finns i den prislistan. Och det är faktiskt så att svaren för detta ska finnas framtiden. På de här två stora sakerna jag tänker på. Men förutom det så har vi faktiskt bland annat lyckats engagera då Nisse Kerstadius här från Trollhättan, som kommer en kväll. Han har ju nyss spelat in en skiva som förresten Benny har varit med om och klinkat på, om jag är rätt informerad. Så att det kan, plus att vi har lite andra lokala förmågor som är på väg upp och som vi också tänkte bjuda på. Så att när sommaren kommer så ska vi ha fullt hus hela tiden. Ja, jag vet inte nu, men jag tror att det är allihop runt om mig här, att vi har den där känslan när vi drar igång, alltså ser publiken strömma dit. Alltså då känner vi att då är det sommar i parken där uppe. Ja, men man kan säga att det finns ju ingenting som är bättre än när det, solen går ner bakom de här rekarna, det är 25 grader varmt och så har vi Sick och Boll i baksidan som vi ska få lyssna på nu igen. Varsågoda killar. Ja, det är ljuvligt. Ja, det är det. Ja, det ska bli en Bob Dylan som är självbiografisk. They say everything can be replayed. This every distance is not near. My lights come shining from the west down to the east. Any day now, any way now, I shall be relieved. They say every man who needs protection, they say that every man must fall. Yes, I'm swearing my reflection, and every man above. I see my light come shining from the west down to the east. Any day now, any way now, I shall be released. Och nu kommer Tommy på dragspel. Tack. När man hör nu Sick och Boll så ska man inte glömma av att
på Lunden så finns det hundratals artister varje kväll, eftersom det är många, många människor som kommer dit och tittar. Och... De är bättre, ja. Ja, det ska man göra. Men det är viktigt att egentligen så är det också en tummeplats för alla de människorna som kommer dit. Om ni visste vad många trevliga löften vi har sett där, både på det ena eller det andra sättet, eftersom de måste komma upp och sjunga då och då där uppe. Och man ska säga att det är sjätte gången, alltså under 6 års tid, så har ingen nekat att komma upp på scenen på Lunden någon gång och sjunga någonting där. Och vi brukar ju finta upp en turist först då, som att han kan få någonting från Trollhättan för att han är så trevlig att besöka våran kommun. Och sen kommer de inte därifrån och sen strömmar de upp och gör både det ena och det andra. Så att det är viktigt att publiken deltar i den grejerna som vi har på Lunden också. Känner inte du det här, Kjell? Jo, det vore nog fel alltså att backa bort publiken, att de inte får in medverka. Jag tror det är väldigt betydelse. Alltså att det skapar både glädje och skratt alltså åt detta här framträdanden de gör. Och det är som du säger, jag har inte sett någon har nekat för att gå upp till er där när det vi kallar upp dem. Kanske vi kan få upp dig? Nej, det är ju riktigt. Alltså, det är ju hela atmosfären, sommarkväll, kaffe, våfflor, kanske någon som har lite vin på filtarna, jag vet inte. Och vi har sick och boll och hela programmet, och det är så mycket som stämmer, så att jag vet inte om Janne har någonting att överraska mig nu under kvällen, eller? Inte under kvällen, men det kommer jag ta till sommaren. Nej, inte under kvällen, men om vi nu ska runda av det på något sätt, så skulle jag vilja att hälsa alla hjärtligt välkomna till den 16 juni klockan 19.00, då träffas vi i Lunden. Välkomna allihopa. Tack så ni har. Jag instämmer med dig. Häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Häng med till Trollhättan, ett ställe där du trivs. Häng med till Trollhättan, där kraften strömmar ut. En promenad till gamle dalen, ty med våg och vår kanal. Häng med till Trollhättan, ja, häng med till Trollhättan, Sveriges paradis. Hej då! Häng med till Trollhättan, ett ställe där du trivs. Häng med till Trollhättan, när kraften strömmar ut. En promenad till gamla dalen, tur med båt på vår kanal. Häng med till Trollhättan, en promenad till gamla dalen, tur med båt på vår kanal. Häng med till Trollhättan. Tack så mycket. Vi såg och hörde Sicko Boll som spelade en välsjungande musik. Kjell Fredriksson och Ove Halvors Johansson var det som berättade om sommararrangemangen i Folkets Park och om de förestående lunnkvällarna. Och nu ska vi avsluta dagens sändning med Gillis Herlis som var i Trollhättan förra veckan och höll ett föredrag på temat kulturmöten. Det var ett föredrag som lockat en fullsatt sessionssal. Besökarna kom inte förgäves. Vi har beslutat sända en redigerad version av första delen av Gillis föredrag. Det är cirka 50 minuter. Andra delen av föredraget sänder vi nästa vecka. Ni som vill veta mer om er själva, vardagsbeteenden och så vidare kan se fram emot ett mycket intressant föredrag. Och med detta tackar jag för mig och säger god kväll, och vi ses nästa onsdag igen klockan 19. Och nu lämnar jag alltså över till Gillis Herlis. Det är ju så med ord och språk överhuvudtaget att det är ju bara förkortningar av en lång rad överenskommelser som vi inte behöver upprepa varje gång vi använder ett ord. Jag menar, om jag säger till dig så här, det var en billig rock det här, så bygger ju det på en uppfattning om att vi delar erfarenheter av vad ordet billig står för i relation till inkomster och normalpriser och sådär. Och ett sånt här ord där vi sprang på pumpen ibland, det var ordet effektiv. Det är ett ord som inrymmer väldigt mycket livsavgörande värderingar och uppfattningar om vad som är viktigt i livet. Jag tror att de flesta svenskar som använder ordet effektiv kommer att göra det med någon sorts bakgrundstanke kring begrepp som målinriktning, kostnadsaspekter, tidsaspekter, kvalitetsfrågor och sådär. Men alltså, om man kommer från en del av världen där
Det absolut, absolut viktigaste rättesnöret i livet är värnandet av släkten, skyddet av familjen, solidariteten med de nära. Då kan man aldrig bortse från detta som ett kriterium att ta med när man pratar om begreppet effektiv. Alltså rent konkret kunde det här visa sig ibland när det handlade om rekrytering av personal till en arbetsplats. Då kommer de flesta svenskar att säga, ja, det mest effektiva sättet att rekrytera personal, det är naturligtvis att söka efter personer med en lämplig kombination av personliga egenskaper och yrkeserfarenhet. Men har man den här andra inslaget i sin bedömning av effektivitet, så kommer man ofta att säga, vilket vi ofta stöter på, både praktiskt och i diskussioner, man säger, ja, det är väl intressant, men det mest effektiva är väl ändå trots allt att rekrytera släktingar. Alldeles oavsett vad de har för pappersmeriter. Och det där kunde, alltså vi blev då väldigt, ja, det är ju intressant, men kan det bli lönande? Men alltså innan man kastar bort det helt och hållet, så ska vi nog reflektera lite djupare över det här. Det här är ett utslag, ser ni omkring er. Jag förmodar att det ser ut så även i Trollhättan som det gör i de flesta städer jag har varit i Sverige. Där det handlar om sådana här ganska typiska invandrarentreprenörsaktiviteter. När matvaruaffärer, videouthyrning, restauranger. Så är det ofta just familjen som arbetar där, släkten. Få anställda utifrån, utan det är släktingar som håller ihop där. Och det är det som gör bland annat att de kan arbeta, ha öppet från klockan 8 på morgon till 4 nästa morgon och sådär. Vi ser det här i, det här är någonting som svenskar kommer att uppmärksamma, ibland med en viss förvåning och ibland med en viss förvirring, i ett närmare EG-samarbete. För det här är inte alls ovanligt i södra Europa. Några av Italiens mest välrenommerade och mest framgångsrika företag är i grunden familjeföretag. Benetton, Olivetti, Fiat och så vidare. Det är lite Småland över, alltså sådär familjeföretagandet. Så det går att kombinera de här effektivitetsbegreppen. Men det är klart, jag har ju också sett i Östafrika vid ett tillfälle en cykelfabrik som gick omkull. Därför att chefen envisas med att anställa släktingar som knappt kunde läsa eller skriva. Eller för att ta ett mycket näraliggande exempel. En god vän till mig i Uppsala är norrman. Han hade en kvällstämt träff med en svensk kvinna. Så ringde han till henne samma dag på eftermiddagen och skulle träffas på kvällen. Och sa han, du, jag kan dessvärre icke komma ikväll. För jag har ingen anledning. det var inte väldigt populärt, kan jag försöka. Men vad betyder ordet anledning på norska? Jo, möjlighet, ja, eller tillfälle. Så visst kan ord och språk ställa till en del rabalder i de här mötena. Och det får man ju aldrig nonchalera, att det finns en språklig sida av saken. Men kännetecknande just för möten när det handlar om språket är ju att de flesta av oss, eller alla ska jag säga, vet att vi pratar olika språk i olika delar av världen. Och det skulle aldrig falla oss in att säga svenska är ett bättre språk än kinesiska eller något sånt där. Därför att språk, det vet vi alla, utvecklas på det sätt de gör. Beroende på de verkligheter de skapas i. Så det betyder alltså att just när det gäller språkliga missförstånd så brukar vi som regel kunna förhålla oss ganska intellektuella och skratta oss igenom missförstånd. Så jag menade du så, vad tokigt det blev. Och jag som fattade så här. Och jag skulle här alltså inledningsvis bara vilja varna för detta oerhört förenklade synsätt på vad som inträffar i mötet mellan människor. Inga av oss träffas i sociala tomrum. Alltid när vi möter andra människor så gör vi det med tankar eller känslor av makt eller maktlöshet, av minoritet, majoritet, en känsla av att behärska språket eller att inte göra det. Och där är det en himmelsvid skillnad mellan svensken som reser utomlands och flyktingen som kommer till Sverige. Om jag som svensk reser utomlands, oavsett om jag reser som missionär, företagsanställd eller biståndsarbetare, så reser jag som regel till en färdig arbetsplats. Jag är rekryterad. Och de flesta svenskar som reser utomlands på det här sättet klättrar också uppåt ett par snäpp i de sociala hierarkierna i samhället. Man får lite mer att säga till om, och kanske lite högre lön, kanske lite mer bemärkt och lite större ansvarsområde i det här nya samhället. Det finns alltså en omedelbar social belöning för mig som svensk utomlands för den här förflyttningen. Och det är ju en viss sötma för de flesta.
Men viktigare att konstatera när det gäller kvalitet och innehåll i just det mötet, det är ju att säga att jag vet att om mina barn plötsligt skulle börja visa tecken på att vantrivas, sakna farfar och farmor eller förstår sig inte på skolans belönings- och bestraffningssystem, eller om jag och min hustru skulle börja glida isär från varandra, det är en välkänd effekt av familjeförflyttningar överhuvudtaget att det uppstår ofta nya spänningar i relationerna. Det behöver ni inte ha flyttat till Kazakstan eller Haiti för att ha upplevt. Det räcker så bra om ni har flyttat inom Sveriges gränser. Så vet ni att det sällan är så lyckligt att alla i familjen känner samma goda skäl för att vilja flytta. Oftast är det ju en som har fått erbjudande om ett spännande jobb. Eller vill flytta hem till hembygden där jag lekte som barn. Eller någonting sånt där. Och så ställer resten av familjen kärleksfullt och solidariskt upp och följer med. Och då uppstår det nya spänningar i relationerna på den nya platsen. Ett ansvar på den person som var orsaken till förflyttningen. Det här är i allra högsta grad giltigt när det gäller flyktingar. Eller om jag som jobbar i det landet som svensk säger bara, nej, det var ett misstag att åka hit. Jag gillar inte det här landet. Jag förstår mig inte på politiken här och det jag förstår det tycker jag definitivt inte om. Eller någonting sånt där. Då kan jag när som helst som svensk utomlands kan jag säga, nej, vi struntar i det här. Vi åker hem. Och den vetskapen att jag själv kan välja att avbryta detta möte när det blir för påfrestande ger mig en enastående trygghet i relationen till både människor och samhälle. Det betyder faktiskt att jag som utlandssvensk under en 4-5 års period kan betrakta de här åren lite grann som ett förlängt äventyr. Jag kan röra mig i de här samhällena lite grann som om jag rörde mig i ett museum. Jag köper souvenirer, jag fotograferar, jag kanske skriver dagbok och jag går på bröllop och kommer tillbaka och säger, gud vad underbart, alltså festet, här sitter brudparet i ett hörn med slöjor över sig så här och sen så har de en skål mellan sig så ska bröllopsgästerna dansa förbi och lägga ner några mynt. Härliga seder. Eller också kan jag säga, de är inte kloka. Därför att jag behöver aldrig ett ögonblick reflektera över att jag ska behöva stanna längre tid än vad jag själv önskar. Jag behöver aldrig ett ögonblick reflektera över att mina barn ska överta värderingar och beteenden och förhållningssätt och attityder som jag inte känner igen. Eller vars grundidé jag inte delar. Och det här är alltså en mycket avgörande skillnad mellan svenskens kulturmöte utomlands och flyktingens i Sverige. Det betyder alltså, menar jag, att man kan inte dra ut kulturella värderingar ur ett socialt sammanhang och bara titta på dem som i ett laboratorieexperiment. Man ser hela den sociala situationen. Där gör vi svenskar ofta ett stort misstag. Så fort vi har en invandrare, klient, patient eller elev eller en annan person och denna person tycker eller gör någonting, beter sig på något sätt eller sånt där, så söker vi förklaringar i just detta faktum att han eller hon är flykting eller invandrare eller kommer från en viss del av världen. Men det ofta, väldigt ofta handlar om social ranking, jämfört med makt och maktlöshet och så vidare. Och det är nog viktigt att påpeka detta och att framhålla det att relationen mellan exempelvis en förälder och någon personal i barnomsorgen, en klient och en socialarbetare, en patient och en vårdgivare kan aldrig vara riktigt jämlik. Det är en omöjlighet därför att myndighetspersonen är styrd av regler och målsättningar och resurser och har en viss makt i den här relationen. Och jag tror man måste förstå det och relatera det även in i de här situationerna när man träffar invandrare. Barnuppfostrans yttersta mål, oavsett var den äger rum i världen, är att skapa kulturkompetenta individer av barnen. Det är målsättningen med barnuppfostran. Alltså att vi som vuxna, föräldrar eller personal på dagis, i skolan, vuxna, grannar, släktingar, vi strävar efter att slipa av barnen in i beteenden, värderingar, attityder och förhållningssätt som vi som vuxna bedömer kommer att göra barnen till något så när framgångsrika, omtyckta och lyckliga personer i det samhälle de ska växa upp i. Vad säger ni om det här? Tycker ni det låter för grovt? Alltså jag har mycket svårt att förstå vad vi annars har barnuppfostran till. Om det inte handlar om just detta. Att slipa av dem och göra dem drägliga så här som man kan ha omkring sig. Man kan ta ansvar, man kan lita på dem. Barnuppfostran, alltså, men jag menar att barn får i sig sin omvärlds värderingssystem och världsbild oerhört tidigt i livet. Redan på BB skulle jag säga. Där man pratar om, ska barnen ligga i ett rum för sig på nätterna eller ska de ligga hos mödrarna?
Det är alltså har en världsbildsbakgrund varför man för sådana resonemang. Barn lär sig oerhört tidigt i alla delar av världen i vilka situationer det lönar sig att skrika och när det inte lönar sig att skrika. Så vill ni komma till kärnpunkten i en annan kultur. Bland det bästa man kan göra då, det är att titta på barnuppfostran. Därför att där avslöjas vad som anses vara särskilt centralt och viktigt att överföra. Och då ska man naturligtvis inte bara titta på sånt som de vuxna medvetet överför, utan lika mycket det som de inte har en aning om att de själva överför. Och inte bara det de säger, utan lika mycket det de inte säger. Gå tillbaka till era egna barnböcker förresten. De ni hade när ni var små. Läs mellan raderna där om vad som stod och hur en pojke skulle vara och hur en flicka skulle bete sig. Hur de skulle relatera till omvärlden. Vad som var bra egenskaper hos en människa och vad som var dåliga egenskaper. Det är oerhört avslöjande. Det är naturligtvis en lika intressant resa att göra, att resa i den svenska historien och titta på hur moralen har förändrats. Jag tillhör då en generation där många av mina goda vänner fick barn omkring 1968-70. Och några av er kommer ihåg hur det såg ut i vissa familjer under den här perioden. Det var den här oerhört radikala, var bort med alla samhällsnormer och inga normer var den hårdaste normen av alla. Och det här var mer uttalat i vissa familjer än i andra, men det var, och i de familjerna så där det var mest uttalat, alltså Gud nåde den lilla flicka som ville ha en spetsbroderad klänning på sig. Det var majong och unisex och alla i familjen hade likadana kläder, olika storlekar förmodligen, men det var så här, var lite pulsiga så här. Och i de familjerna lästes inte alla klassiska barnböckerna, typ Pelle och Lisa. Det var en helt annan typ av litteratur. Morfar går på toaletten. Stora syster får mens. Så här gör vi falukorv. Lille bi från Vietnam. Alltså var en typ av socialrealism som barn måste vara. Ja, de här barnen blivit så stora så att de skriver själva böcker och artiklar i tidningar och anklagar min generation för de egendomliga normer vi överförde. Och så här i backspegeln kanske man kan hålla med, men just då verkade det ju rätt vettigt. Nämligen så att när mina små barn var betydligt mindre än vad de är idag så älskade de att äta med fingrarna. Både frukost, lunch och middag. Och jag var på dem direkt och sa, ät inte med fingrarna. Och så, varför inte det då? För det var det första de hade lärt sig. Att aldrig acceptera en auktoritet. Utan att ställa frågan varför. Och så sa de, varför inte det? Och så kunde jag ibland säga, nej men man gör inte så. Alltså känn på det uttrycket ett tag. Man gör inte så. Det gör man väl visst. I stora delar av världen. Indien exempelvis. Ja, det är klart det är en liten minoritet på 850 miljoner. Men alltså vad jag menar när jag säger man gör inte så, så menar jag att vi gör inte så. I vår del av världen eller i vår socialgrupp. Men är det inte så att jag också då samtidigt säger till mina barn, när jag säger man gör inte så, att det är inte normalt att äta med fingrarna. Finns det inte en sån underton i det? Och på det här sättet så lär sig barn över hela världen vad som är normalt och onormalt. Och det här är ingenting vi behöver vara särskilt kritiska inför eller ledsna. Det är en nödvändighet att barnen lär sig värderingsmönster. De här kulturerna, alltså värdesystemen, kommer att bilda en oerhört viktig del av varje individs identitet till slut. Att kunna relatera till omvärlden med något sån här träffsäkerhet i vad som är bra och dåligt, manligt, kvinnligt, normalt, onormalt, rent, orent och så vidare. Det betyder i sin tur att man kan inte byta kultur som man byter skjorta. Om vi tittar på filosofer på 500-talet före Kristus, om jag säger namnet Pythagoras, så tror jag inte det finns en svensk som aldrig har hört det namnet. Pythagoras sats och sådär. Det var en av de här. Han var en av flera som började vad man kallar matematisera världen. Att man kunde räkna om musik i matematiska tal. Själsliv i matematiska tal. Man började lyfta fram, inte bara han naturligtvis, utan många, många efter honom också. Man började skilja mellan, ska vi se, mellan förnuft och
alltså skilja från känsla. Förnuftet lyftes fram, det logiska resonemanget, det mätbara i tillvaron lyftes fram och gjordes viktigt. Och det här har sedan spelat över alla århundraden sedan dess, inte minst med upplysningstidens filosofer, sådana som Descartes och sådana som hade mycket starkt inflytande just på Sverige. Han bodde en tid i Sverige. Cartesius är den latinska formen av hans namn. Och det här är det som har gjort att vi idag känner en viss trygghet i relation till naturvetenskaperna. Matematik, fysik, kemi, alltså att det går att mäta och det är förnuftsmässigt klarlagt och sådär. Det är det som gör att jag ibland när jag är ute och pratar i vissa grupper så känner jag att just inför den här gruppen, så för att bli riktigt trodd och tagen på allvar, eftersom jag nu pratar om relationer och humaniora, så borde jag helst av allt ha haft en vit rock på mig. För att ge ett intryck av att det här har jag forskat fram i ett laboratorium. Och visst är det väl så också när ni träffar på föreläsare och andra, att visst känner ni ofta en viss trygghet i om denna föreläsare kan redovisa sina erfarenheter eller sina åsikter i en figur av det här slaget. Med lite rubriker här, några rubriker här, så står det procent här. Så står det ja här. Och sju här. Alltså även om jag överdriver det här, jag målar det här i ganska grälla färger nu, det får ni förstå, en breda penseldrag. Men alltså även om vi inte förstår ett dugg av tabellens innehåll, så tilltalar oss själva formen. Den ger på något sätt ett mycket vederhäftigt intryck. Det är svårt att ifrågasätta detta för många. Man säger, jo men han vet nog vad han pratar om. Han har forskat på det här, det syns. Det är precis kärnkraftsdebatten 1980. Där många på nej-sidan tog upp och vädrade känslor av rädsla och osäkerhet. Ja-sidan lyfte fram förnuftet. Tiotusentals civilingenjörer som pratade om pip per kubikmillimeter och rad per centimeter. Eller någonting sånt. Ingen begrep någonting av själva de här tecknen. Men nej, men det är väl så då. Och det här menar jag. Det här kan ni ju se alltså runt omkring er att vi gör så här. Om vi tittar på en av de välkända, mest välkända kanske, så kallade högkulturerna i världshistorien. Jag tänker på den egyptiska pyramidkulturen. Vilken fråga är det som har intresserat oss mest när det gäller den? Ja, visst är det. Hur byggde man pyramiderna? Alltså den rent ingenjörsvetenskapliga sidan av saken. Hade de taljor och hur beräknade de vinklar? Mycket mer än den humanistiskt orienterade frågan. Varför byggde man pyramider? Det här tar vi alltså med oss också in i sjukvården. Det är det här ibland som gör att jag, när jag kommer in på ett sjukhus, kan känna mig som om jag, Gillis Herlitz, i första hand består av summan av ett antal organ. Det är ögon här och det är njurar där. Det är ortopedi där och det är hjärta och lungor. Och så är det öron, näs och hals, för det tycks vara ett organ. Jag överdriver det här lite grann förstås. Men vad vi har lärt oss att göra är, och det här är den här franska upplysningsfilosofen Descartes, den första faktiskt som började sätta ord på. Skilja mellan kropp och själ. Där själen lite grann har blivit på något sätt bara ytterligare ett organ. Och förresten så hör vi sällan idag i Sverige ordet själ. Vad är det för ord vi oftare hör? Psyket, ja just, visst. Har ni någonsin hört en idrottsman säga, nej det var psyket som inte orkar med sig. Eller förlåt, det var själen som inte orkar med sig. Nej, det är psyket. Det var psyket som inte pallade. Jag måste träna psyket. Man får psyket att framstå som en muskelmassa. Som bara man tillbringar tillräckligt många timmar i gymmet så fixar det sig. Det här är ju inte en lätt bild. Det här vet vi från vården exempelvis, att här finns det en stor konflikt mellan de som talar om behovet av att betrakta hela människan, ofta på vissa vårdnivåer, medan andra är mer orienterade mot organen. En intressant galla på fyran och sådär. Så det är inte någon helt lätt bild. Men jag menar att i allmänhet kan man säga att det är det här systemet som gör att det överhuvudtaget är möjligt för oss att diskutera
donation av kroppsorgan. Om man inte skiljer mellan kropp och själ så är det en tämligen bizarr diskussion. Det är också det som gör att vi kan skilja mellan föra en diskussion om skillnader mellan hjärtdöd och hjärndöd. Det är det här som gör att vi som svenskar som regel ganska lätt kan klä av oss nakna inför för oss främmande människor. Ja, beroende på situationen. Jag gör det ju inte här, för det skulle väcka en viss uppmärksamhet. Men alltså, jag menar att om jag kommer på sjukhus och träffar en kvinnlig läkare eller sjuksköterska och det krävs för undersökningen att jag klär av mig naken, så kommer jag inledningsvis att känna mig lite löjlig och säga, det var ingen. Men då, om aldrig förr, så kommer jag att ta till det här systemet som lyfter fram förnuftet och kroppen och reducerar känslorna och själen. Jag kommer att föra ett logiskt resonemang där jag kommer att säga ungefär så här: Gillis, vad löjlig du är. Hon är ju läkare. Det är klart hon vet hur en kropp ser ut. Alla människor har kroppar. Och jag kommer att föra alltså en typ av logiskt resonemang som leder fram till en situation där jag kan låta kroppen undersökas utan att själen riktigt deltar. Fördelarna här, de är ju uppenbara med naturvetenskapligt inslag i världsbilden. Det är bland annat det som har givit oss världens lägsta spädbarnsdödlighet. Så det ska man ju inte spotta på utan vidare. Men samtidigt så har det nog gjort det ganska svårt för många svenskar att vara andliga. Det talar inte nödvändigtvis om att vara djupt religiös, utan att överhuvudtaget låta tankarna vandra i existentiella frågor. Det finns en viss tomhet där, en viss svårighet att nalkas det här området. Därför så har vi också särskilt mellan religiös moral och annan moral på något vis. Det är det som gör att när vi hör talas om det, att ja, för folk i Mellanöstern så är griskött är orent. Och så är det många som säger, där ser man vad religionen kan ställa till med. Åh, vad fånigt. Ända tills det går upp för en, jaha, trikiner. Ah, det finns trikiner i griskött. Då kan vi acceptera det. För då har det talat om för vårt förnuft vad det var för någonting. Vi har svårt att riktigt förstå hur människor kan känna sig bundna till heliga ritualer, heliga symboler. Därför att det ingår inte på samma sätt i vår världsbild. Och nu pratar jag alltså om, som jag sa, så målar jag ganska bjärta färger här. Det finns naturligtvis många religiösa och filosofiska rörelser i Sverige som inte alls skiljer mellan kropp och själ. Och som precis på samma sätt alltså reflekterar över det andliga eller det religiösa. Ibland får jag frågan här ut och pratar så här: du Gillis, nu ska vi få hit 18 iranier till kommunen. Berätta allt för oss om iranier. Hur dana de är och så där. Eller som jag hörde någon säga till en kollega till mig i Uppsala, sa så här: hur tänker du? Jo, men alltså, är inte det lite grann det här? Ja, jo, det finns mycket bra i den. Men alltså, det finns det avslöjande är alltså, tänk så skönt det vore om man kunde placera in kurder här. Och så avläsa i koordinatsystemet. Och få ett facit. Men, precis som du antydde, det finns i grunden för den här frågan, så avslöjar man en oerhörd generositet. En oerhörd vilja att lära sig, en vilja att förstå. Och den känslan tycker jag vi ska vara oerhört rädda om. Och vi ska vara stolta över den, för så är det minsann inte över hela Europa. Att det finns överhuvudtaget ett allmänt intresse för de här frågorna. När man säger hur tänker kurder, så betyder det också att man ger ett anslag i alla fall av en tanke att det är just nationell tillhörighet som är den viktigaste determinanten för kulturell tillhörighet. Och det finns en del sanning i detta. Gemensamt språk, gemensam historia, gemensam politik kommer att sätta sin prägel på människor. Men det får jag aldrig överskugga ett långt viktigare konstaterande, nämligen att det är ofta helt andra saker som starkare reglerar människors världsbild. Alltså om vi tittar på Sverige, svenskar, så ser ni att det i Sverige finns oerhört många olika kulturer. Där kanske de viktigaste skiljelinjerna går mellan glesbygd och storstad, mellan högutbildad och outbildad, mellan generationer, manskultur, kvinnokultur. Alltså med detta menar jag att det är möjligt eller till och med troligt att en högutbildad iranier
som har bott och levt och verkat och fungerat hela sitt liv i Irans huvudstad Teheran. I de flesta kulturella hänseenden kommer mera att påminna om en högutbildad stockholmare än vad han påminner om en icke-läs- och skrivkunnig iranier från landsbygden i Iran. Alltså inte till 100%, men mera därför att själva storstadsboendet, själva utbildningsnivån ger vissa gemensamma förhållningssätt. Och jag skulle säga att det här synsättet är gemensamt i stort sett alla välutbildade människor. Det har jag utbildningen, den här typen av fenomenologiska resonemang. Så att man inte överdriver detta jämt. Och det är klart, det finns någonting annat i det här som är mycket centralt och viktigt också. Och det är, alltså ni är ju alla vuxna människor, så vitt jag kan bedöma här när jag tittar, så är ni ju alla vuxna människor. Ni har ju alla en vuxen människas identitet. Och alltså, det måste man ju ha, man måste ju känna sig som vuxen, annars är ju knepigt att röra sig både i kärleksliv och på arbetsplatser och så. Men vad är det som bygger upp en vuxen identitet då? Ja, det är lite komplicerat, men en sak tror jag man kan säga med en viss säkerhet i alla fall och trygghet är att det är mycket få människor som rör sig bland andra i världen och säger: haha, jag är nöjd med mig själv, sån som jag är. Så får väl andra tycka vad de vill om mig. Det tror jag är mycket få människor som gör och verkligen menar det. Jag är inte säker på att det är riktigt friskt heller. Därför att vi lever inte i sådana tomrum. Alltså om du är duktig på ditt jobb, om du tycker att du är duktig, så är det hemskt viktigt. Men det räcker inte. Man måste få detta bekräftat av andra. Klappa axeln, vad duktig, eller löneförhöjning. Man söker en högre tjänst och får den. Man måste få en social bekräftelse för att det ska bli riktigt sant i djupet av själen. Det här brukar ibland psykiatrar och terapeuter och så där, brukar ibland rita upp någon enkel liten låda för det här. Och ni får ju finna er att jag är svensk, jag är delvis inne i det här systemet. Så jag ritar lite boxar och lite lådor. Men alltså, de brukar ibland säga att om detta är en människas totala identitet, så är en del av detta är vad som brukar kallas självidentitet. Det vill säga, det här är min egen kunskap om mig själv. Jag vet vad jag är bra på, jag vet vad jag är dålig på, jag vet vad jag blir generad inför och vad jag har för hemliga drömmar och aspirationer och egna erfarenheter. Och det är oerhört viktigt att man har det tillgängligt. Men resten här, hävdar man, är vad som brukar kallas sociala identiteter. Det vill säga, det är andras bekräftelse på mig. Och det är oerhört viktigt att det finns en balans, en samstämmighet mellan de här två. Annars kommer man naturligtvis att leva i någon sorts förljugen uppfattning om sig själv. Eller i någon sorts mentalt kaos. Jag kommer här förstås att försöka påverka andra att se på mig på ett särskilt sätt. Det är klart, om jag rakar av mig som 23-åring, rakar av mig allt hår, tar på mig en skinnjacka med nazistiska symboler på, så är det ett ganska tydligt budskap jag vill sända till andra. Eller på samma sätt om jag har så här stora, duktiga jordskor på fötterna och en grön parkas med 130 fjällstationmärken, så här bara. Så det är också ett budskap jag vill förmedla till andra. Men jag menar alltså att jag kan inte gå omkring hela mitt liv och säga så här: gud, vilken underbar sällskapsmänniska jag är. Jag spelar gitarr och jag sjunger tåb, jag pratar 8 språk flytande. Jag är underhållande, jag är en lysande konversatör, jag är en god lyssnare. Jag är chevaleresk mot damer, jag dansar som en gud. Jag är kort sagt en underbar sällskapsmänniska. Men jag blir aldrig bortbjuden. Då kan inte jag uppehålla den synen på mig själv som trevlig sällskapsmänniska. Då kommer jag så småningom och ganska snart att överta andras syn på mig. Och jag kommer att börja ställa mig frågan: vad är det för fel på mig? Och det här är en ganska smärtsam insikt för alla de som har arbetat hårt med självförverkligande under många år. Att se att faktiskt är det så att till största delen när det handlar om min egen identitet, så är det en reflektion, en spegelbild av vad andra har bekräftat hos mig. Det mest groteska exemplet på detta jag har talas om, det är alltså grupper av nordamerikanska slavar under slavtiden som hade varit förtryckta så hemskt länge, så att de till slut började överta de vita plantageägarnas syn på sig själva som lite barnsliga och värda att leda, så tack så mycket. Misshandlade kvinnor har vi här också förstås. Alltså kvinnor som tillräckligt länge har varit misshandlade och förtryckta kommer så småningom i många fall att överta förtryckarens, misshandlarens syn på sig själv.
nästan som värd att misshandlas. Och det är därför många av de kvinnorna inte polisanmäler, för att man har ju ett eget ansvar. Det är mitt eget fel. Det är därför så många socialarbetare eller människor som arbetar med kvinnor i de här situationerna hävdar att det är av yttersta vikt att de kvinnorna hjälps till en ny social identitet. Får träffa nya grupper som säger andra saker om dem. Arbetslöshet, ungdomsarbetslöshet, det är precis samma sak. Så att, men att som ni leker ett ögonblick med tanken på er egen vuxenidentitet, så säger vi att vi på grund av en miljökatastrof i Sverige tvingas vi alla att fly. Och ni hamnar i ett land någonstans långt borta, ett land i Centralafrika någonstans. Vad tror ni att afrikanernas första sociala identitet på er skulle vara? Vad skulle det vara för etikett de klistrade i pannan på er när de såg er på gatorna i Bujumbura eller Kigali eller någonstans? Skulle de säga, ah, där är Margareta, centerpartist, trebarnsmor? Nej, naturligtvis inte. Vad blir det för etikett man får? Vit, säkert, europé, möjligtvis västerlänning, knappast svensk. Alltså det är en nyttig erfarenhet för många svenskar att göra. Att resa tillräckligt långt bort i världen för att upptäcka att Sverige ligger kanske inte mitt i världen enligt allas uppfattning. Jag fick frågan en gång i Indien och frågade, var kommer du ifrån det? Jag är från Sverige. Ja, Schweiz, ja, ja, mycket intressant land. Men alltså det är precis detta som inträffar för de flesta människor som rör på sig runt världen. Och där det på utanpåskriften syns att den här personen är inte hemmahörande i den här delen av världen sedan många generationer tillbaka. Hårfärg, hudfärg, ögonfärg, man bryter starkt när man talar, eller man har en klädsel som avviker från majoritetens. Det är att i ett enda slag försvinner de här invanda och trygga sociala identiteterna ut genom fönstret och kvarstår plötsligt i det svenska samhället. Exempelvis detta invandrare. Det blir plötsligt min första och viktigaste sociala identitet i det nya landet. Och då är det dålig överensstämmelse mellan social identitet och självidentitet. Konkret kan man säga så här, att jag har plötsligt upphört att vara Ahmed, mekaniker, tvåbarnsfar, trevlig, musikalisk, småsnål, eller vad det nu är för personliga egenskaper jag har. Jag är invandrare. Alltså vad det handlar om är en anonymisering av den enskilda individen som är mycket plågsam för den människa som lever med den. Särskilt allvarligt blir det här om vi som svenskar envisas med att betrakta kanske en patient eller en klient eller något sånt där i första hand som Ahmed turken eller Ahmed flyktingen eller något sånt där. Inte som Ahmed trevlig, småsnål, musikalisk eller vad det nu handlar om för personlighetsdrag han har. Va? Så betyder det också att så fort Ahmed gör någonting, beter sig på något särskilt sätt, visar upp vissa värderingar, så kommer vi att tolka detta och förklara detta utifrån den etikett vi själva har tilldelat honom. Vi kommer att säga, så här gör han för att han är turk. Eller så här gör han för att han är invandrare eller flykting. Och det blir särskilt allvarligt när man plötsligt i tidningarna läser en rubrik där det står invandrarungdomar raserade ungdomsgård. Alltså hade det handlat om en ansvarskännande journalist eller hade det handlat om en grupp svenska ungdomar, så hade man förmodligen skrivit ungdomar från det och det bostadsområdet, känt för stora sociala problem, hög arbetslöshet eller sådär, raserade ungdomsgård. Man hade alltså sökt sociala bakgrundsfaktorer som ledde fram till det här dådet. Men handlar det om invandrare, så här ofta invandrare, så får det stå som ensam förklaring. Att det finns i värderingarna. Alltså kommer ni ihåg, jag tror det var i Sandviken för en 3 år sedan eller sånt där. I tingsrätten där så var det en man som dömdes för olaga hot och grov misshandel av sin gravida före detta sambo. Det vanliga straffet i Sverige för den typen av brott när det var så grovt som det var är fängelse. Men den här mannen fick inte fängelse. Han dömdes till en mildare straffsats. Han fick skyddstillsyn och böter. Och det skäl som journalisterna valde att lyfta fram i pressen till varför domen blev som den blev var att han var invandrare. Han hade en annan kultur och därmed en annan kvinnosyn. Kommer ni ihåg det här? Mm. Vad tyckte ni om det då? Var okej? Okay? Alltså jag tror att vill man ha invandrarfientlighet, då tror jag det är ett mycket bra sätt att gå tillväga på. För det egendomliga och det ologiska är ju
att många svenskar blev irriterade på invandrarna. När man egentligen borde ha riktat sin irritation mot tingsrätten och ställt frågan var de för kvinnosyn, var de för syn på allas lika hantering i förlagen. Men vad man samtidigt gjorde, det var att man lät meddela det svenska folket att det finns kulturer där det är tillåtet att misshandla gravida kvinnor. Och det gör det sannoliken inte någonstans. Jag pratade med någon från Turkiet som sa, hade det varit i Turkiet 15-20 års fängelse. Och någon från Spanien som sa något likartat och sådär. Alltså, ni vet kanske att den här domen överklagades sen och han dömdes till fängelse i en högre rättsinstans. Jag är ingen vän av fängelsestraff, men jag tycker att det var en väldigt tur att det blev likvärdiga straffsatser här. Det här blir synnerligen farligt när man tror att man kan förklara enskilda invandrares kriminalitet eller mycket aparta beteende utifrån kulturella termer. Då har man försett rasisterna med ett redskap förstås. Och där är det många av mina kollegor, kanske ibland jag själv också, som under en period när vi har så att säga kämpat emot invandrarfientligheten har överdrivit försvaret och alltid försökt att linda in och förklara och lägga i bomullslager allting. Och det tror jag är ett mycket allvarligt misstag. Alltså när man pratar om kulturer så måste man komma ihåg att man måste skilja mellan det individuella och det kulturella. Alltså det faktum att en person gör på ett särskilt sätt behöver inte ha ett dugg med en kulturell gemenskap att göra. Det första man kan iaktta likartade beteenden, likartade värderingar, symboler hos en grupp människor. Så man överhuvudtaget kan börja analysera det utifrån ett kulturellt perspektiv. Så det finns alltså trevliga och otrevliga och hedliga och ohedliga och snälla och dumma i alla samhällen och kulturer. Och dit måste vi komma. En god vän till mig i Uppsala, en kille som är afrikan, han är från Kenya. Han satt på sjukhuset i Uppsala och väntade på att komma in till en läkare. Och bäst han satt där och bläddrade i någon gammal tidskrift så kom det någon 4-5-årig flicka springande runt hörnet och hon backstade ifrån den grejen. Så pekade hon på oss och tittade på sin mamma och sa: titta mamma, han är svart! Vad tror ni mamman sa då? Just precis. Shh, det är han inte alls det. Nej då, det sa han. Du får inte säga att han är svart för han vet nog inte om det. Nej, hon sa bara shh. Men jag tycker att det är en intressant liten bild därför att många svenskar känner igen sig i den här snabba, spontana reaktionen. Men barnet gör sig väl inte skyldigt till någonting särskilt anmärkningsvärt. Barnet gör väl en fullständigt riktig iakttagelse och gör uttryck för den. Och så vitt vi kan bedöma finns det väl inga särskilda värderingar i det här. Men alltså jag tror att någonting kan komma att inträffa i det här barnets huvud. När mamman säger, shh, får inte säga att han är svart. Det är ju inte osannolikt att mamman eller barnet kommer att göra en koppling mellan den svarta hudfärgen och någonting dåligt. Någonting sårande som den här personen är ledsen för. Som man helst hade sett att det var på något annat sätt. För det är ju just i de situationerna vi som vuxna hyrsar ner våra barn. När de plötsligt på bussen skriker, titta vilken stor näsa han har farbror. Tyst för helvete. Eller de säger, varför luktar tanten skunk? Eller någonting sånt där. Alltså någonting som vi uppfattar som den här personen inte gärna vill prata om. Eller medan däremot om barnen säger någonting vi kan uppfatta som allmänt positivt. Om de säger så här, titta vilken fin frisyr hon har tanten. Så kan vi som vuxna känna oss lite fåniga för att barnen pratar högt. Men som regel brukar vi ju inte hyrsa ner. Utan vi kan klämma iväg med någon sån här halvtramsig kommentar. Så här, ja, sådana lockar skulle man ha. Eller någonting sånt där tramsigt. Eller om barnen säger något fullständigt neutralt. Titta, hon har en vit blus. Ja, den liknar den där som mamma har. Neutralt eller positivt, ingen anledning att hyrsa ner. Känner ni igen det? Är det en korrekt beskrivning, tycker ni? Så att jag menar, barnet drar väl en fullständigt riktig slutsats här. En logisk slutsats. Så här lätt tror jag det går faktiskt att lägga en grund hos ett barn som är mycket, mycket svår att radera ut senare. Min gode vän, han har varit med om det här så många gånger. Han visste precis vad som skulle hända. Så han fick tag i det här barnet innan han springer iväg och sa, det är rätt. Jag är svart. Det är rätt. Känn för att känna. Det känns ungefär som ditt skinn. Jag är från Afrika. Där är de flesta av oss svarta. Så barnet fick någon vettig information. Åtminstone inte behövde förneka sina egna iakttagelser. Men alltså, jag tror inte att den här mammans reaktion skvallrar om att, eller åtminstone så kan vi inte med någon säkerhet säga att hon avslöjar sig. Att hon tycker så här om den svarta hudfärgen. Det är möjligt att hon gör det och att hon avslöjar sig. Men jag tror också att just när det gäller i såna här situationer så rusar det 1000 känslor
genom den svenska förälderns huvud. Och man säger, alltså när barnet säger så här, titta mamma, han är svart. Herregud, vad sa hon? Sa hon svart? Får man säga det? Heter det inte färgad? Den där negerbollar får man ju inte säga. Alltså hela ämnesområdet är så vansinnigt känsligt. Så för säkerhets skull så hyrs jag ner. Känner ni igen det? Alltså och jag tror att i det här fallet, om vi pratar om det här begreppet rasist, möjligtvis begreppet invandrarfientlig, så är det ju väldigt viktiga och tunga begrepp för de flesta svenskar. Uppvuxna kanske under efterkrigstiden eller 70-talets internationella solidaritet. Alltså, jag tror att det för de flesta svenska tjänstemän så är ordet rasist, det är bland de värsta skällsord man kan tänka sig att råka ut för. Och det är väl gott och väl. Men jag hävdar också att sen att politiker, debattörer, förståsigpåare, men kanske i första hand journalister både i press, radio och tv, så till den milda grad har felanvänt, överanvänt och missbrukat de här begreppen. Så att själva missbruket har skapat sån spänning omkring dem. Och jag tror att den spänningen snarare bidrar till att öka klyftorna än att minska dem. Jag har alltså träffat på arbetssituationer, arbetsgrupper, där det har varit fullständigt omöjligt att säga så här: jag gillar inte Abdullah. För då finns det alltid någon ordningsman fram som säger, hörnu, är du rasist? Och jag menar att den personen som säger så avslöjar att han tänker på Abdullah i första hand som svart eller blå eller muslim eller någonting sånt där. Och då måste ju skälet till att jag inte gillar Abdullah stå att finna just där. Men jag menar, om jag vet varför jag inte gillar Abdullah, det är precis samma skäl som gör att jag inte gillar Gösta. Han är snål och brutal eller någonting sånt där. Det är ju naturligtvis oändligt mycket mer fördomsfull om jag inte vågar ge uttryck för detta. Jag tror att vi måste komma till rätta med de här begreppen, spänningarna omkring dem, innan vi kan komma till en vanlig vardaglig relation. Alltså, där det är tillåtet att ge och ta med respekt och omtanke. Och när vi pratar om kulturer och sådär, så menar ju jag kultur i det här sammanhanget på någon sorts världsbildsnivå. Där man väl kan säga, även om det är lite förenklat, kan man väl säga att människor i en kulturell gemenskap har en något sånär gemensam uppfattning om det normala. Vad som är normalt. Vad som är förväntat. Så kan man skilja ut flera olika nivåer, men del saker vet vi mycket väl med oss, att i min vardag så är det här präglat av min kultur och jag kan distansera mig lite grann. Men så har vi mycket också där vi agerar och reagerar och reflekterar inte ett ögonblick över att det har med min kultur att göra. Och jag tror alltså faktiskt att när det handlar om att bli mer kompetent i att hantera kulturmöten i vardagen, så vet jag att det är många som då börjar råplugga andra kulturer. Och det är många föreläsare som pratar så mycket som möjligt om de andra på något sätt. Men jag hävdar alltså att ska man bli kompetent i de här, så tror jag att man i första hand ska rikta uppmärksamheten mot sig själv. Och titta på sig själv och titta på min egen kultur. Och alltså jag tror att det är först när man förstår hur starkt bunden man är av sin egen kultur, som man också generöst kan förstå att andra människor kan vara bundna av en kultur. Och det här markeras i vår vardag på tusen och en olika sätt. Allt från hur vi placerar oss på en tom buss till hur vi gör i en fullsatt hiss. Ja, hur gör vi förresten i en fullsatt hiss? Vad säger du? Jag tar trappan istället. Ja, nej, men alltså det är ju lite känsligt för oss svenskar att stå och gnugga skuldra mot skuldra, bröstkorg mot rygg mot människor som vi inte känner. Så allt vi gör i hissen måste vara ämnat att sänka spänningsnivån. Det får inte höja spänningarna, för då kan det explodera. Så vad har vi för regler då? Ja, det var någon som markerade det här. Ja, titta i golvet. Jag menar alltså, om du och jag träffas på stan, vi känner ju inte varandra, så kan ju våra blickar mötas ett ögonblick utan att det betyder någonting. Men både du och jag vet, trots att vi aldrig har träffats tidigare, så vet vi båda två precis hur lång tid våra blickar får mötas innan det börjar betyda någonting. Det är ju bråkdelar av sekunder alltså innan du kommer och säger, jag tyckte han stirrade på mig. Nej, tyckte jag var snygg. Nej, men någon självkritik. Nej, men alltså, men även denna korta ögonkontakt är i den närmaste förbjuden i den fullsatta hissen, för det jagar upp stämningen. Och det betyder alltså att väldigt få av oss tittar faktiskt andra i ögonen i den fullsatta hissen. Vi kan snabbt spela över folk så här, men oftast ställer vi oss
och gör oss totalt tomma i blicken. Så vad som helst kan inträffa framför ögonen utan att vi registrerar det. Eller också gör vi som någon säger, vi tittar i golvet. Eller upp i taket, 1, 2, 3, 4 för att se hur hissen flyttar sig. Och jag tror faktiskt att lyckligast och gladast är den svensk som kan identifiera det senaste besiktningsinstrumentet på hissvägen. Denna hiss inspekterades den 4 oktober 1990. Det har blivit oerhört komplicerat för många svenskar i de nya moderna hissarna med spegelväggar där man inte kan komma undan. Men alltså, känn på det här får ni känna. Det här är ju ett bra sätt att känna på hur djupt den kulturen, traditionen, vana sitter i. Gå in i en fullsatt hiss där alla står vända med ansiktet mot utgången och ställer tvärtom. Gör det. Och sök ögonkontakt så här. Sen ni får se att ingen lämnas oberörd. Några kommer att stirra ner i golvet och säga, herregud vad stirrar de på? Och gå av 2 våningar för tidigt. Andra kommer att bara, alltså, bli alldeles stela. Andra kommer att anta utmaningen och säga, jo du, jag ser nog vad du håller på med. Alltså det är intressant att göra. Det där har jag aldrig vågat göra. Det kräver ju en fruktansvärt djup inandning förstås att våga medvetet utmana vanor på det här sättet. Där, ja. Ja, alltså det kan man nog säga. Jag glömmer aldrig de kommentarer och den blekhet som färgade en god vän kin till mig i Tanzania. När han sin första arbetsdag i Tanzania skulle åka hiss upp till 5:e våningen nu. Stod för sig själv, på 2:a våningen klevde på en tanzanier som omedelbart började prata med honom. Och inte bara om vädret och sådär, utan mera privata och skaka hand och att möta hissen. Alltså han var så oerhört ställd av detta. Så här levde med honom under resten av hans kontraktsperiod i Tanzania. Alltså. Det varierar detta. Men det är klart att när jag pratar om någonting som svenskt så menar inte jag att det är exklusivt svenskt. Att det inte finns någon annanstans. Men vi kan känna igen det i Sverige och då kan man också kalla det svenskt oavsett om man kan se det någon annanstans. Däremot så har jag gått på bio några gånger. Och ibland när jag går i det här syftet så går jag aldrig på en film där jag vet att det blir fullsatt för då gäller särskilda regler. Och jag går inte på en bio med platsnumrerade biljetter för då gäller också särskilda regler. Men om vi då har en biobänk här. Och så är det 2 personer som sitter här och jag kommer in härifrån. Var sätter jag mig då? Eller rättare sagt, var sätter jag mig inte? Ja, alltså den här platsen är väl i det närmaste förbjuden. Va? Men var står det? I vilken etikettsamling framgår detta? Nej, men det är alltså det här typiskt som vi har lärt oss under vårt liv. Utan att någon någonsin har talat om det för oss så har vi lärt oss detta. Då har jag vid några tillfällen satt mig här. Just för att se vad som händer. Och det händer alltid någonting, det kan jag försäkra. Det blir ju inte världskrig. Men ofta får de här väldigt mycket att prata med varandra om. Alltså man lutar sig bort lite grann så här, från den här inkräktaren. Och så ibland så dyker det upp något föremål emellan här. Det är aldrig en handväska. Men däremot kan det vara en stor kappa eller något sånt där lite. Så där som man kan hålla med på avstånd. Vid 2 tillfällen. Har de här personerna rest på sig och förflyttat sig hit för att bibehålla en tom plats emellan dem. Och de har alltid, när de har gjort det, de 2 gånger, så har de gjort det under högljudda kommentarer. Alltså bara så här, åh du, jag tror vi ser bättre om vi sätter oss där borta. Åh, vad den här stolen skär in i ryggen. Alltså för att på alla sätt visa att det inte är min närvaro som gör att de flyttar på. Jag har aldrig vågat följa efter det. Jag skulle nog bli polisanmäld tror jag. Men alltså så här ser det ut va, i våra vanor runt omkring oss. Och där är då en väldigt låg medvetandenivå där vi kommer att reagera och agera för att återställa det normala på ett eller annat sätt. Eller för att ta ett annat roligt exempel. Jag läste en bok av en mycket duktig Stockholmsantropolog, Per-Olof Arnstberg. Han har skrivit många böcker. Men alltså tar han upp en rolig sak. Han säger, var brukar gamla människor sätta sig i en buss? Längst fram, ja. Och varför gör de det då? Ja, visst är det väl tryggheten. Säkerheten i närheten av kontrollen, makten, uniformen hos chauffören. För det är precis samma skäl som ungdomar sätter sig längst bak. Så här borde man alltså teoretiskt kunna följa sitt eget åldrande. Jag är nu 48 år har kommit fram till 9:e bänk. Det blir väl lite förenklat förstås, men...
Alltså så här kan man hålla på och rabbla vardagsbeteenden som skvallrar om världsbilder och så. För med några av de här exemplen, om jag pratar om hissen, om jag pratar om biosalongen, om jag pratar om svenskars sätt att placera sig på en buss ytterst för att blockera möjligheten av att någon sätter sig bredvid och så, så har de något gemensamt, nämligen behovet av att få vara i fred. Och det här går det en viktig vattendelare mellan olika samhällen och kulturer och världsbilder. Synen på den ensamma människan. Jag vill inte påstå att vi i Sverige till varje pris omhuldar ensamheten. Vi har ju mycket oerhört tragisk ensamhet i Sverige. Men faktum kvarstår fortfarande att drygt 60% av hushållen i Stockholm är ensamhushåll. Långt ifrån alla är ju självvald ensamhet, men många är det. Och visst tycker vi som regel det är rätt skönt att få vara i fred. Man kommer hem från jobbet och gud vad skönt att få vara i fred och stänga dörren och spreta med tårna. Eller om ensam är man, så plötsligt ringer på dörren och kommer ett oannonserat besök. Det må ju vara 98% glädje i återseendet av en gammal kompis. Men ofta brukar ju en annan tanke så, nej men just nu. Jag hade tänkt lägga mig tidigt och läsa. Så här, vi har planerat in det här för att vara för oss själva. Och så. Alltså här kan man då i många samhällen och kulturer ha en helt annan syn på ensamhet. Där kan man ibland höra en grundtanke som uttrycks här. Man säger att det är synd om en människa som är ensam. Jag träffade på ett uttryck i Mozambique i sydöstra Afrika där man säger, den människa som äter ensam, den liknar man vid en gammal skallig gnu. En sån här gnu, en antilop. Man menar alltså att, det är ju inget roligt att bli kallad. Man menar alltså att om det finns möjligheter att sitta tillsammans med andra och äta, men om man trots det väljer ensamheten för att inta sin måltid, då är man på väg att dö en social död. Och det får inte inträffa. Ett likartat uttryck finns i Eritrea där man säger, den som äter ensam dör ensam. Alltså mat och måltider ska vara gemensamma. Gemenskapen lyfts fram överhuvudtaget. Alltså när jag hörde de här uttrycken och försökte omedelbart koppla på ett uttryck kring svensk mat och matsed, så det enda jag faktiskt då kom på spontant var, låt maten tysta mun. Vilket är totalt tvärt emot. Måltiden är en nyttoföreteelse. Det gäller att ta sig utanpå kalorierna så fort som möjligt. Men alltså, här har man en grundaspekt. En viktig fråga man alltid kan ställa sig när det gäller människor från olika delar av världen. Och svaret på den frågan kommer att ge kunskaper, associationer in i stora komplex av tanke- och beteendemönster. Det är frågan, hur garanterar man i det samhälle den här personen kommer ifrån? Hur har man garanterat individens livslånga skydd och trygghet? För det är ett krav som alla människor över hela jorden alltid har ställt på sina samhällen. Alltså, om jag plötsligt i arbetsför produktiv ålder skulle drabbas av sjukdom, handikapp, så skulle det omöjligt för mig att arbeta, producera, tjäna pengar, fiska, odla, jaga, så får detta handikapp aldrig innebära att jag svälter ihjäl. Det måste finnas ett skyddssystem. Ett spädbarn ska inte behöva dö av svält därför att föräldrarna dör. Det måste finnas ett system runt omkring som träder in. Det är väl ett rimligt krav. Och det här kravet ställer alla. Och hur ser det ut i Sverige då? Vad är det som garanterar alla oss att vi inte behöver vara rädda åtminstone för att svälta ihjäl och något sånt här fruktansvärt skulle inträffa? Sociala. Och det är en viktig insikt i att förstå varför vi har viss världsbild. Och vi ska sen efter kaffet relatera det till många andra världsbilder. För det här är en av de viktigaste kulturella reglerna i den här mötes-, informations-, kurs- och konferenskulturen. Nämligen att något sån här väl hålla tiden för kafferasterna. Och vi tar en halvtimme fram till klockan 11 då. Minnet var hållaste vän. Hur du lever väl världen med dig. Har du hälsan och mår bra, som jag tror visst att du har. Har du hälsan visst roar det mig. Har du silver, har du guld, har du kyrkistorna full, har du pengar.
förråar mig. Jag har ett förnöjsamt sinn, det är rikedomen min. Det är bättre än penningar och guld. När jag tänker upp på dig, sjöar och strand blir vart tårar som sand.